lazo de amistad, al fuego que nos une, buscando solo paz. Pintemos de colores las nubes que al pasar miran con grandes letras en México el mundial. VM-fotbollens vignett, nu är den aktuell igen, för nu kommer programmet med det bästa och viktigaste från VM i Mexiko i somras. Många fantastiska mål, Maradona och Brasilien och allt det andra. VM-krönikan i fotboll, nyårsdagen 21.15, repris söndag den 4 januari 16.30, TV1 båda gångerna. Och nu ska det bli rockfest.